Fredrik sagt att han kan komma över och fixa det. Ja, men du, vi har en rörmokare. Och han är skitbra. Alltså han är punktlig och snabb och billig också. Okej. Okay. Ja. En sak bara, det är att man får inte vara hemma när han jobbar. Ja, nej, men det är inga problem. Ja, men då så, vad bra. Då har vi löst det. Pedro Adolfo Varayaco del Altiplano Carlos Evanes del Conjo. Hej, Birgitta. Ja, kom in. Det är här nere. Ja, okej. Okay. Här har du pannan. Mycket bra. Mycket rör. Ah. Ah. Precis som mitt hemland. Jaha. Var kommer du ifrån? Peruk. Birgitta, por favor. Ingen är hemma när jag jobbar. Ja, nej, just det. Det hörde jag. Förlåt. Jag går, så kan du jobba ostört. Ostört, mycket bra. Ostört, jättebra. Nu ska jag spå i tå. Ja! Maha! Ja, så du! Det säger du. Nästa sketch kommer handla om rallare som har vegamussor på ryggen. Vi dansar baklänges. Vi dansar baklänges. Vi dansar baklänges. Once you go back, you never go back. Rörens väktare. Jag är rörmakare. Va? Med bonflöjt musik. Alla blir lugna. Även rör. Eller hur, amigos? Men det är ju underbart. Jag ska också bli rörmakare. Nej, tyvärr. Jag kan inte bli det. Inte nu längre. Nu kan jag starta eget. Birgitta, jag ska fixa vartenda rör i hela stan. Jag kommer bli rik.
du måste lyssna med örat. Så... Birgittas rörmakeri! Är det du som anlitat en rörmakare? Eller anlitar rörmakaren dig?